Hallå kompis, detta är Hippie-Rune här. Hallå kompisar, Rockagge här. Hallå Rockagge. Tjena, tjena, kul att se dig. God fortsättning. Ja, god fortsättning. Det är också kära tittare. Ja, hoppas jag har haft en skön helg här och tagit det lugnt för spriten och sånt, för det ställer till så många problem. Ja. Yeah. Men vi gillar att ni gillar oss på Facebook. Det tycker vi om. Och att ni hjälper till att sprida vårt budskap. Fred och kärlek, för det behövs. Kärlek är en bristvara i dagens samhälle. Så hjälp till att sprida. Det tycker vi om. Yeah, peace. Yeah, peace. Peace and love. Peace vill and vi love. Yeah. Love and peace. Love and peace. Yeah, yeah. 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 Men detta året är ett stort år, för nu ska vi gå och rösta. Ska vi? Ja, ska vi inte det? Jo, det ska vi väl. Det ska vi, ja. Vi uppmanar alla röst. Ja, vi har ju ett EU-val först ju. Ja, det har vi. Ja, när var det då? Det är i maj. I maj? Ja. Ja. Så det är ett viktigt val. Vad ska vi då rösta på? Ja, det är väl valfritt. Bara du röstar. Ja, ja. Men vad är frågan om vi ska rösta om då? Om vi ska ha mer demokrati eller? Ja, det är, alltså, det är ju mer demokrati. Ja. Ja. Som det är nu, betonghäckarna där är vad de nu sitter. De sitter spridda över Europa. Yeah. Men alltså, skämt åsido, Sverige har nio representanter. Det bör väl vara åtminstone att rösta om det, för det är viktigt. Man bör rösta, för det har varit lågt valdeltagande. Yeah. För vem som röstar då, eller? Ja. Du får också rösta. Vi får rösta. Det får vi. Ja. Jag brukar rösta. Du brukar rösta? Ja. Ja, det har jag missat. Ja, ja. Det brukar vara lite pajasval. För Piratpartiet kom in också. Då gillar inte data. Men de ramlar mig ut. De bryr sig inte om resträkning. Att de avlyssnar lite och sånt. Det gillar folktygning. För det är en icke-fråga. Ja. Yeah. Nej, men det är väl trevligt om du vet om du tycker att det är så pass intressant att du måste avlyssna. Ja, Säpo går bara in och ringer. Kan jag få ut allt om Hippie-Runes? Ja, visst. Ja, så kommer allt. Ja, det finns redan vid Säpo. Ja, det finns det. Det finns vi alla. Annars kommer du alltså småningom. Ja, visst. Välkommen i klubben. Välkommen. Jag vill också med i Säpo. Vi hälsar Säpo i Stockholm och lokalkontoret i Malmö. Och jag får godkänt det här programmet, hoppas vi. Ja, det har vi. Ja, det har vi. Eller Björn bryr sig. Björn bryr sig, ja. Vi skiter, vi kör. Vi kör på, ja. Men ser du ett annat val oss ju, september ju. Ja. När vi ska rösta på vem som ska bestämma av oss de närmaste 4 åren. Ja. Ja, i både riksdags- och kommunval och höll på sig landstingsval. Ja, men mycket valande ju. Ja, mycket valande. Ja. Ja. Och vi får hoppas att det går bra ju. Ja. Men problemet här i Sverige är att de säger att all offentlig makt utgår från folket. Det vill säga, Rockagge, jag och du, det är vi som bestämmer. Mm. Ska det vara? Men så är det ju inte. Nej, det är det ju inte. Vi har vi har representativ demokrati, kallas det. Mm. Vi har valda ombud. Men kan vi inte representera oss själva då? Sluppet alla avlönade politiker som inte gör någonting. Då. Nej, det går inte. Vem ska styra riket? Hur ska det fungera? Nej, men vi alla kan ju rösta ju. För vem vill ska liksom styra det hela ju. Men alltså, då tycker jag så här. Schweiz. De vet vad demokrati är. Alltså, faktum är, det är lite komplicerat. Men om man samlar helt på 100 000 namnunderskrifter, kan man få en folkomröstning i frågan. Ja. Så det är lite olika regler, men man kan i princip ta ett folkinitiativ till en folkomröstning i enskilda frågor. Ja, men det finns ett annat sätt också. Det är ju starta en religion. Religion? Ja, för religionen kör på demokratin ju. Gör du? Ja. Så? Du har ju nu religiös mat i, vad är det, Svedala? Religiös mat i Svedala? Ja, i skolor och sånt ju. Och det är ingen som har röstat om det ju. Vad har jag missat? Det var bestämdes. Vad är det? Är det koshermat och det? Det är halal och kosher och sånt då. Jaha, okej. Okay. Ja, så julskinkan och sånt, det försvann ju. Försvann den? Ja, det blev inte tillåtet. Vadå, det blev inte tillåtet? Nej. Alltså, har du varit inne i ett moln, ett datamoln? Ja, det blev lite rakigt. Men alltså... Det där har jag nog missat. Du får inte förvirra mig nu. Nej, jag ska inte berätta det. För att återgå till demokrati och vara konkret. Just det får vi ta ett annat program. Jag läser Om det. Men alltså, om vi nu tar Schweiz och direkt påverkan.
De skriver faktiskt rösta en sak som är viktig för oss också. Rune, du som gammal kronvak liksom här, vapenvägar och så vidare. Ja, just det. Det är ju den här jordsplanen ju. Ja. Ja, Sverige skulle sälja jordsplanen till Schweiz. Ja. Det svenska folket fick rösta om det. Ja. Fick vi också rösta om det? Ja. Nej, men de röstar åt oss. Vet du vad? Men vi är också en demokrati. Ja, men alltså Schweiz fixar det här. Om vi... Varken Rune jag som gamla kronvrak. Alltså bra, vi är inte värdiga att vara med i försvaret. Vi tycker liksom att man inte ska ha JAS-plan. Och Sveriges regering och riksdag har beslutat att sluta ett avtal med Schweiz. Om 36 plan ska de köpa för x antal miljarder, kostar det så mycket. Då får inte vi vara med. Nej, så är grejen så här. Att om Schweiz säger nej så ramlar hela skiten. Rakt ner. Boom! De måste säga upp avtalet så Schweiz kan rädda oss. Ja, det får vi hoppas på det. Ja. Så alla schweizar, rösta nej. Ja. Som inte vi kan göra det på vår demokratiska väg så kan Schweiz göra det på demokratisk väg. Schweiz rädda oss, tack för nu. Livet är kul. Hej Schweiz. Hej Schweiz. Ja, ja. Ja, Kronborg, ja. Nej, men vi är väl med som en fin i römmen på moder Svea. Ja, vad man säger det. Ja, ja. Ja, det är klart man. Jag struntar det. Förlåt, språkvalet. Det är väl inte rasistiskt i alla fall. Nej, jag vet inte. Förslå en handbok. Ja, finns det en handbok för det? Ja, just det. Ja, det är väl så att Sverige får du säga precis vad du vill. Barn ser du högt. Nej. Men det står på den handboken också. Ja, det står så här. Det måste vara en tjockbok. Det är en tjockbok. Ja. Men nu där, inför det kommande valet här, har du några tips? Vi alla måste gå och rösta. Det vill säga, du behöver inte rösta på någon parti med en egen blankröst. Mm. Och sen kan du inte gå och gnälla varför du tycker det är fel. Eller rösta på Hipperun. Ja, eller rösta på Hipperun. Ja. Hipperun, ja, du kan ju inte. Det är ju slösa bort någon röst, de har inte registrerat. Nej, men rimligt, det är det värt ju. Ja, okej. Okay. Istället, då säger vi så här. Istället för att lägga en blank röst, skriv Hipperun. Jag gör det. Den blir ju sig ändå ogyntlig. Men det är kul ändå. Då kan vi räkna hur många blank röster med Hipperun. Ja. Det är bra tips. Det hade varit trevligt ju. Ja. Vi hade en tittarfråga förra gången då vi pratade om arbetslöshet och sånt då. Fick vi några svar på den då? Ja, det var väl en sån aktivitet som... Ja, jo, det har ju kommit här då liksom. Det har faktiskt kommit en liten propå här att man ska ju rapportera sin jobbsökning och se om man har aktiviteter. Ska handläggaren också rapportera sina aktiviteter? Nej, det gör de aldrig, för det gör de till sin chef. Så. Ja. Om inte du vill rota fram det förstås, då kan du ju alltid rota fram det. Min handläggare har inga aktiviteter. Nej. Han skiter i mig. Ja, de får skita allting. Jo, men alltså de vill numera att du, av någon anledning... De vill inte, det är ett krav. Ja, det säger de att det är ett krav att du ska skaffa... Att du ska använda dator och så ska du använda sådana här e-legitimationer, BankID eller vad det nu heter. Det finns olika variationer. För att logga in på deras sida och så ska du lämna rapporter och aktivitetsrapporter och alla möjliga rapporter. För att bespara dem en massa administration. Gör inte detta för du behöver inte ha det. Ta den hederliga modellen med papper och penna. Och så gör försvåra för dem. Jag gör det. Försvåra. Sänk dem, tack! Ja, ja visst. Det tycker vi om. Det tycker vi om. Ja. Nej, Pelle Töser, detta var allt från oss denna gången. Kom ihåg det, bråka med varandra, det är helt ute. Ja. Var snälla. Det är peace, love and understanding. Eller vad var det? Jajamän. Ja. Peace och ha det bra. Peace, ha det bra. Och så gå in och gilla oss på Facebook. Extra gilla. Och dela oss också. Så mycket som möjligt. Flera gånger. Dela under tre gånger. Jag gör det. Okej. Okay. Hej då. Okay. Hej då.